Ja, Stockholmsbörsen inleder veckan neråt. Och i USA så terminerna indikerar en blandad öppning på Wall Street. Välkomna till Börskoll. Ja, rapportperioden börjar gå mot sitt slut och det ser ut att bli den sämsta rapportsäsongen på många år. DI:s Mikael Olsson är med och pratar om vilka bolag som drabbas hårdast. Efter 1000 dagar av krig i Ukraina får man nu använda amerikanska långdistansrobotar mot mål i Ryssland. Och Ericsson sneglar mot USA. De kan komma att flytta huvudkontoret från Kista. Ja, och med oss här i studion har vi Anders Hägerstrand, nyhetschef på DI. Välkommen. Tack. Du är alltså här för att prata om just den här dagens snackis. Ericsson hotar alltså att lämna Kista för USA. Ska vi börja med varför? Ja, men alltså det Börje Ericsson lyfter fram i den intervjun som han gjort med Bloomberg så är ju att Europas konkurrenskraft, Europa blir en mindre viktig marknad för Ericsson, och det har han ju helt rätt i, för och det beror i grunden på att europeiska operatörer går dåligt. Europeiska telekomoperatörer orkar inte, har inte kapacitet att investera och hänga med i den tekniska utvecklingen lika mycket som i USA på grund av att den europeiska telekommarknaden är inte konsoliderad. En operatör i Europa har ungefär 5 miljoner kunder i snitt. En operatör i Nordamerika har uppemot 100 miljoner kunder i snitt. I Asien är det mycket mer, ännu större operatörer. Det ger skalfördelar, det ger investeringsstyrka. Mm. Och han tar ju upp i den här intervjun alltså att det är liksom en för hårt reglerad marknad som gör som liksom sätter hinder för att den här konsolideringen ska ske. Vi hör ju ofta företagsledare prata om att EU:s reglering är för hård för att liksom göra det bra för företagen helt enkelt. Men nu ser vi konkreta flytthot. Tror du vi kommer få se mer av det? Ja. Och det är förvånande att de kanske kommer först nu. Men för liksom, det här har ju varit en debatt, särskilt bland telekomoperatörerna i 10-15 år. Europa reglerar för mycket, tänker för lite, för mycket på den enskilda konsumenten och för lite på de stora företagen som skapar arbetsplatser och så vidare ska ha konkurrenskraft. Så som svar på din fråga, ja, jag tror vi kommer få se flera svenska företag och europeiska företag som funderar. Var är det bäst att vi har vår framtid? Mm. Är det Europa eller är det USA där ekonomin går framåt, vilket vi ser på börsen varje dag, hur de krossar Europa också? Nu pratar vi hela tiden om att Europa halkar efter, Kina och USA drar. Tror du att det finns någon ljusning att marknaden avregleras? Ja, det måste ju ändå sätta för Europa att ta sig framåt. Det är att skapa större och mer konkurrenskraftiga företag. Konkurrensmyndigheten kan inte vara där och sätta käppar i hjulet hela tiden. Det är bara så det. I Europa har en telekomoperatör i snitt ungefär 5 miljoner kunder. Mm. Jag repeterar. I USA 100 miljoner. I Kina är det väl uppe i 300 miljoner, eller flera 100 miljoner i varje fall. Det säger sig självt att de operatörerna kan investera mycket mer i 5G och framtidens teknik. Så börjar det komma helt rätt som ställer de här, kommer ut med de här små hoten så att säga. Nu pratar vi om telekommarknaden. Finns det andra branscher som också kan liksom, som är för hårt reglerade i EU nu som du ser risk för att flytta? Ja, men jag tror det var hela, alltså det är många branscher som är, europeiska myndigheter är för hårda generellt, och sen kommer det ju vara rent ekonomiska drivkrafter också, så du kan gå över många branscher. Du ser ju, Christer Gardella har ju varit duktig på att flytta bolag till USA-börsen till exempel. Det blir ju en helt annan drivkraft i USA när USAs ekonomi går så mycket bättre. Mm. Hur ska man se det här uttalandet då i ljuset av tidigare höstas till exempel, så kom ju uppgifter om att Ericsson ser över och flyttar från sina lokaler i Kista? Vi kan ju säga så här att det här uttalandet till Bloomberg News idag så underlättar ytterligare när Börjes hyresförhandlare på Ericsson ska förhandla om lokalerna i Kista med Rutger Arnundskåren. Det gör ju inte det är ett argument till i hyresförhandlingarna. Titta, vi funderar konkret på det här. Ge oss ett bra alternativ. Han går via Bloomberg i sina förhandlingar. Det får vi se. Men jag har de samband. Jag tror att det här när Börje är ute och pratar det här med Bloomberg, det är en större fråga än bara en hyresförhandling med Kåren. Han pratar som Ericsson som ett europeiskt bolag om existensen i Europa. Om Europas långsiktiga konkurrenskraft i världen. Mm. Alltså han pratar ju i den här intervjun om att man har fått se flera affärer liksom gå i lås, eller förlåt, alltså att inte gå i lås, att hindras av
de europeiska myndigheterna. Finns det några, han tar inte upp några exempel själv, men finns det redan, känner du till några? Liksom? Ja, men det var ju för några år sedan då när danska TDC ville göra strukturaffärer. Det blev ingenting och så vidare. Va? Det är ju hela tiden försökt göra affärer. Telia har försökt många gånger, men det har inte blivit någonting. Så det behöver vi få komma till. I Sverige har vi också för många operatörer. Vilken strukturaffär kan Tele2 göra? Vem kan de gå samman med? Det är uppenbart, så länge vi inte ser affärerna så är det ju fortfarande ett problem. Operatörerna vill hitta volym, men de lyckas inte. Mm. Ska vi säga tack Anders och gå vidare med dagens nyheter? På nyhetsfronten noterar vi att Nordic Capital förvärvar det amerikanska mjukvarubolaget Anaqua från riskkapitalbolaget Astor. Allting kan hända i direktsändning. Affären är enligt uppgifter till DI värd strax under 30 miljarder kronor och bolaget tillhandahåller en mjukvara för att hantera det så kallad intellectual property, det vill säga IP-rättigheter och patent. Bland kunderna finns 50 av de 100 största patentägarna i USA. Bolaget har en årlig omsättning på omkring 2,5 miljarder kronor. Kikar vi närmare på börsen idag så hittar vi BioArctic i topp. Forskningsbolaget toppar storbolagslistan med en uppgång på drygt 4%. Det här efter att DNB Markets gjort en rejäl riktkurshöjning från 270 till 350 kronor samtidigt som de fortsatt rekommenderar köp. Näst störst på uppgång på storbolagslistan har försvarskoncernen Saab som klättrar 1,9% när jag kikade till det senaste, 1,6 här i börsgrafen. Ingen bolagsspecifika nyheter som driver där som vi känner till. Amerikanska chipjätten Nvidias nya AI-chip Blackwell uppges ha problem med överhettning vilket kan leda till att chippen försenas. Aktien faller med 2,5% i den amerikanska förhandeln och Nvidia rapporterar ju sitt tredje kvartal efter stängning strax på onsdag. Vi noterar också att den kinesiska nätmodehandlaren Shein siktar på att genomföra sin planerade börsnotering i London i början av nästa år, det här rapporterar Times. Bolaget ska de kommande veckorna hålla officiella så kallade roadshows för investerare. Shein värderades i april till 52 miljarder pund och hade en omsättning på 1,55 miljarder pund och en vinst på 18,7 miljoner pund i fjol. Noteringen kräver fortfarande godkännande från Kinas finansinspektion. Ja, och rapportperioden här i Sverige börjar gå mot sitt slut och det ser ut att bli den sämsta säsongen på många år. DI:s analytiker Mikael Olsson kom förbi och berättade om rapportperiodens största överraskningar. På nedsidan, det skulle jag säga munters. Och det jag har liksom utgått ifrån marknadens reaktion. Mm. Det var ju många som trodde, man såg exempelvis att blankningen hade gått upp i munters ganska mycket inför. Och värderingen var, tror jag, med väldigt många mått mätt ansträngd. Mm. Och man ser här i grafen att det har varit ganska deppigt de senaste 3 månaderna. Mm. Och det som egentligen har drivit upp kursen, jag vet inte om det var så mycket att rapporten var jättesvag. Men det var mer att förväntningarna och därmed också värderingen har gått väldigt, väldigt starkt inför. Man hoppas på elektrifiering, det är AI-boomen där de är exponerade mot datacenter. Och det är klart att om man dras med i den vågen upp, då kan ju fallet bli stort också. Och i Sinch då, det är ju, om vi går vidare och tar den direkt, ja. Så där är det ju mer att man är i en omställningsfas nu. Man gjorde en massa förvärv, de tillhörde det liksom snabba tillväxtskrået. Mm. Sen så har väl aktien fallit, jag vet inte hur mycket den är ner. Vi ser här på 3 år så är den ner 85% i alla fall. Så det visar ju att de var med där på toppen och nu håller man på att försöka ställa om verksamheten. Mm. Det hoppades man på att det skulle kunna vara lite tillväxt i 2025. Men där, nu så guider de ju för att det kommer vara svagare tillväxt än vad man hade trott innan och att även kostnaderna kommer vara högre än vad man hade trott. Och då var ju fallet 25% eller någonting. Så det var ju väldigt dramatiskt får man säga. Verkligen. Två som alltså överraskade på nedsidan. Jag tänker tvärtom, finns det några liksom bolag eller sektorer som tvärtom har presterat oväntat starkt? Men om man tittar på sektorer generellt så bankerna överraskade ju väldigt positivt. Mm. Storbankerna då, och det är väl de som är viktigast för index. Verkstad och ja, det är väl Stockholmsbörsens index är ju väldigt verkstadstungt, har ju varit svagare än vad man hade trott. Mm. Och jag skulle säga att konsumentbolagen
I början på rapporten, rapportperioden tyckte det såg ganska bra ut, men sen nu på slutet så har ju hissats en del varningsflaggor inför julhandeln, och om man ska vara helt ärlig så har det har ju pågått någon slags 2 år lång hur ska konsumenten klara det här dialog liksom, men trots det så har det ju rullat på. Men nu tycker jag att man började se en hel del svaghet i slutet på rapportperioden. Men om vi tittar på specifika bolag som jag tycker överraskade, så har vi faktiskt ett konsumentbolag, det är ju Thule. De kom med en superstark rapport och då hade vi inför också fått en vinstvarning från branschkollegan Dometic, som jag tror kanske fick marknaden att skruva ner förväntningarna ytterligare lite grann. Och sen så när de kom med väldigt starka siffror så belönades man ju med en tvåsiffrig uppgång också. Och sen Ericsson har ju överraskat. Den var ju stark även Q2an. Och nu börjar det ju, jag tror marknaden börjar fundera på om man inte kan få se lite islossning där, man har fått en stor order. Det finns ganska många pilar som pekar rätt, och man har också börjat lägga det här Vonage-förvärvet lite grann bakom sig, även om det såklart är en central del av storyn fortfarande. Ukraina har sedan förra året haft tillgång till den USA-tillverkade långdistansroboten ATACMS, men saknat tillstånd från Vita huset att använda den mot mål på rysk mark, något som Joe Biden-administrationen nu tillåter. Jag pratade med försvarsexperten Johan Victorin tidigare idag och frågade honom vad det betyder för utvecklingen i kriget. Psykologiskt mycket viktigt, kanske inte så jätteviktigt på slagfältet i förlängningen. Sen beror det ju helt och hållet på vad Ukraina kommer använda de här robotarna till. Det kan ju vara så, jag har inte sett några uppgifter om det, men det skulle kunna vara så att USA har lagt andra typer av begränsningar, alltså ni får inte skjuta på oljeterminaler exempelvis. Jag skulle kunna tänka mig att ryska energisystem skulle kunna vara någonting som man var intresserad av att påverka regionalt då i de här regionerna som ligger närmast Ukraina. Det har funnits förhandlingar mellan Ukraina och Ryssland med medling från Gulfländer om att sluta angripa varandras energisystem, men som vi såg igår så har ju inte de förhandlingarna gett någonting. Vad tror du när Donald Trump tillträder som president, rycker han upp det här beslutet då? Svårt att säga, han var ju faktiskt hos president Biden bara några dagar sedan, och jag bedömer nog att president Biden briefade honom om den här utvecklingen. Så att vi vet inte riktigt vad som kommer att ske när president Trump tar över. Så att det återstår att se. Det enda som är klart är att det är väldigt oförutsägbart och stora osäkerheter. Så du törs inte dra några slutsatser om vad Donald Trump eventuellt skulle få för effekter på kriget i Ukraina? Nej, det beror helt och hållet på hur han kommer gripa sig an Kina, som bägge sidor i amerikansk politik ser som ett stort hot mot USA:s intressen. Så att, och det är från den kalkylen så att säga som övrigt agerande kommer att gå utifrån. Det finns en stark minoritet i det republikanska partiet som tror att man kan få Putin med sig mot Kina, och det tror inte jag. Vilka risker ser du framåt då? Blir kriget mer utdraget så lär det fortsätta pressa Europas ekonomi. Vad tänker du? Absolut, och det här har att göra med om Europa ska ta ett större ansvar för sin egen säkerhet, det vill säga betala mera samtidigt som tillväxttakten är utomordentligt låg. Så att man måste ju både då frigöra ekonomiska resurser och betala mer för sin egen militära säkerhet. Och det blir ju rätt så tuff match att gå. Och om då USA börja backa undan med Trump i spetsen från Europas säkerhet. Inte så att de ger upp den helt, det har de inte råd med. Men att det blir tydligt att Europa får ta ett större ansvar, då kommer det bli tufft för Europa. För bägge då, Ryssland och Ukraina, är ju väldigt utmattade vid det här laget. Vi ska inte glömma bort att Ukraina förlorar många soldater. De genomför en heroisk kamp. De har skjutit sönder deras energisystem. Människor fryser. Det är svårt liksom att upprätthålla ett normalt liv, och det kommer att accentueras här nu under vintern. Samtidigt så är det stor inflation i Ryssland, liksom 21% ränta. Inflationen är säkert mellan 50-100% på vissa varor. Järnvägssystemet utsatt för stark press. Och sen kan man titta på det här med de här nordkoreanska soldaterna ur två olika perspektiv. Det ena är ju att
att Asien pivoterar så att säga till Europa militärt, men det är också så att det är ett uttryck för att Ryssland inte kan satsa fullt ut med att kalla in folk, utan då tar man heller så att säga legosoldater från andra länder för att fylla ut trupperna. Så de är också väldigt pressande, så bägge två befinner sig på bristningsgränsen. Investmentbolaget Karolinska Development som är inriktat på life science-bolag rusar på börsen. Detta efter att ett av bolagets portföljbolag har meddelat att man senare idag ska presentera preliminära resultat från en studie. Men redan på förmiddagen skriver Karolinska Development att resultaten är positiva. Och aktien är uppad över 20% i talande stund. Desto sämre går för Nibe vars aktie är ner drygt 6% i måndagshandeln. Detta efter att det brittiska regerande Labourpartiet meddelat att man vill sänka de böter som tillverkare av fossilgaspannor ska få betala ifall de inte kan sälja tillräckligt med miljövänliga värmepumpar. Och dagens kurstapp följer på rapportnedgången i fredags då Nibe rapporterade en starkare vinst än väntat men redovisade fortsatta osäkra prognoser för 2025. Ja, det är alltså äntligen måndag, men vad händer egentligen i veckan? Noel Hermansson har koll på det. Ja, på tisdag kommer Embracers nuvarande affärsområde SMD att hålla en egen kapitalmarknadsdag. Det är ju så att spelutvecklaren Embracer har en styckningsplan och väntas delas upp i tre separata bolag före den sista mars 2025. SMD, som är fokuserat på brädspel, kommer då att noteras på Stockholmsbörsen. På kapitalmarknadsdagen imorgon lär vi förmodligen få mer information om allt det här. Det kan vara värt att nämna också att Asmodees vd tidigare sagt att lagernivåerna är stabila och att man kommer kunna göra fler förvärv efter avknoppningen. Rapportperioden i Sverige är i princip över, men under tisdagen får vi färska delårssiffror från optikkedjan Synsam. Förra gången rapporterade man ett rekordresultat för ett enskilt kvartal. Både omsättningen och rörelseresultatet lyfte, vilket även aktien gjorde på rapportdagen. Men den senaste tiden så har aktien fallit tillbaka som ni kan se och bolaget har kritiserats bland annat av Konsumentverket för bristande och vilseledande information gällande deras abonnemangstjänst. I fredags kom det in något starkare detaljhandelssiffror från USA än väntat. Detaljhandeln ökade med knappt 3% på årsbasis. Och vi har ju en del amerikanska bolag inom retail-sektorn som öppnar böckerna i veckan, bland annat Target och Ross. Men redan imorgon så kommer jätten Walmart med sin rapport. Och vi får väl se om den starka detaljhandelsdatan kommer att visa sig även här. Senast rapporterade man strax över förväntningarna och aktien steg knappt 7% samma dag. Och aktiens framgångssaga, den har ju hållit i sig ett tag som ni kan se. Sen ett år tillbaka så är aktien upp 63%. Mm. Ser ut att bli en intressant morgondag imorgon också, eller hur? Ja, onekligen. Ja. Och vi drar igång igen redan vid 7 med morgonkoll. Ja, just det. 8.45. Då är det börsmorgon. Och 14.00 imorgon. Då är det börskoll igen. Så är det. Hoppas ni tittar och ha en fin måndag. Tack för det.